Välkommen till ytterligare en podcast om kärnvapen, den här gången med Mikael Sahlin. Och vi går rakt in i diskussionen om hur kärnvapensituationen ser ut och vad det betyder för svensk och europeisk säkerhet, med att Mikael talar om den asymmetriska situationen som präglar geografin och förhållandet med de två stora kärnvapenmakterna, USA och Ryssland. De grundläggande asymmetriska förhållandena som ligger i hela efterkrigskonstruktionen och kalla krigskonstruktionen med ett Eurasien sammanhängande Ryssland, Europa, bortom Ryssland också, som är, så att säga, har en geopolitisk närhet, men där en del Europa, för detta Västeuropa, är för sin säkerhet helt och hållet beroende av den transatlantiska länken och dess hållfasthet och avskräckningen som ligger i kärnvapengarantin från långt bort. Den asymmetriska konstruktionen är ju som har legat till grund för att det då och då har uppflammat en het debatt i Europa om kärnvapnens roll, därför att kärnvapenavskräckningen på grund av de här asymmetriska grundförhållandena gentemot USA på andra sidan Atlanten, har en inbyggd instabilitet i sig, därför att det hela tiden uppstår frågor om var i den trovärdiga avskräckningen består, vad som krävs för en trovärdig avskräckning på kärnvapenavskräckningens olika nivåer. Och det är det som då på något sätt gör att man lever ibland i en känsla av nästan overklig stabilitet, därför att själva avskräckningsstrukturen momentant ter sig stabil. Med då de olika komponenterna, med även om man inte talar om MAD, alltså Mutual Assured Destruction, så finns det ändå någon slags, i den här stabiliteten när den föreligger, alltså, någon slags känsla av att det finns en tillräcklig ömsesidig avskräckning som innebär att parterna har ett intresse av att verka för, alltså kärnvapenparterna nu, för att inte skapa incitament för första slag genom att acceptera att den andra sidan har en andra slags förmåga. Och då har du den här balansfrågan som dock hela tiden kräver svar på frågor om balans på olika nivåer. Sen har ju då dessutom de brittiska och franska separata kärnvapen som ger en marginell tilläggsavskräckning i det här europeiska sammanhanget. Tanken med det är ju då, tillsammans med nuclear sharing och när det förekommer diskussioner om medeldistanskärnvapen, att man måste undvika genom särskilda åtgärder att inte Europa blir en gisslan gentemot, i det här fallet nu, den ryska kärnvapenförmågan, i ett läge där man befarar att den amerikanska avskräckningsstrukturen inte är fullt trovärdig. Och när detta var sagt så kom vi i vårt samtal, Mikael och jag, in på frågan om vad det här betyder för Sverige. I vilken utsträckning som man i den svenska debatten och naturligtvis i planeringen av det svenska försvaret och svenska säkerhetspolitiken måste ta hänsyn till kärnvapnen i någon annan mening än att lägga fram nedrustningsförslag. Och då har Mikael följande att säga. Att på vilket sätt man i så fall menar att kärnvapenfrågorna måste beaktas också i Sverige. För att det är frågan om det är så att i en analys av krigets natur och så att säga de hot som finns, eller om det också är en fråga om vad kan Sverige, så att säga, göra åt detta mer än att bidra i de multilaterala fora där vi har sett och stämma för att minska kärnvapnets betydelse. Och då har vi det här, och då nalkas man ju dilemmat hela tiden med, så att säga, hur tänker man sig en stabil värld utan kärnvapen när nu kärnvapnen finns. Det är oerhört viktigt när man talar om en dubbelhet i svensk kärnvapen, liksom politisk hållning,
så är det väldigt viktigt just det där vägskälet när vi för vår egen del bestämmer oss för att avstå, och det fanns ett antal skäl för att vi gjorde det. Själv har jag viktiga minnen av samtal med Sven Andersson, dåvarande försvars- och utrikesministern, om just det, som han var ganska led på den tiden i tron att den nya tekniken måste bli var mans egen, och det måste bli var mans, särskilt och inte minst ett land som vill stå neutralt med atommakterna, måste ha en egen kärnvapenavskräckningsförmåga, annars så finns det ingenting annat. Så det var, så småningom så upptäcker man då det här med, eller kommer man att tänka på dels inrikespolitiska aspekter som ju man fick mycket av här i Sverige, inte minst viktiga kvinnliga röster i politiken här som framhöll ett helt annat perspektiv. Och så småningom det här med targeting, att det kan vara en säkerhetspolitisk nackdel att ha kärnvapen, för det är automatiskt targeted, alltså mål för en motparts kärnvapenplanering. Och det i sin tur skulle så kräva omfattande befolkningsskyddsåtgärder och allt sånt där. Men när vi i och med att vi lämnar ambitionen, om vi nu har gjort det helt och fullt, det är en annan diskussion i alla fall utåt och i allt väsentligt och så här. Då är det frågan, är vi fortfarande dubbla i vårt budskap och i vår politik, om vi nämligen å ena sidan eftersträvar aktivt säkerhetsgarantier från USA, som är den enda part som har bedömts kunna avskräcka ett ryskt eller sovjetiskt anfall på Sverige. Samtidigt som vi verkar för nedrustning i multilaterala fora där vi har sett att stämma. Jag är inte så säker på att man ska behöva utmåla det som en dubbel agenda eller så. Därför att det är uppenbart svenska intressen i båda fallen, bara man är ärlig om när man talar om kärnvapnens roll, så att inte det blir en besvärjelseform, att ju mindre kärnvapen desto bättre, och helst ska det vara noll. Jag har i och för sig också Reagan pratat om och så här på sin tid, så det finns ju med, men problemet är att ingen har kunnat visa hur, på vilket sätt blir världen sannolikt säkrare och mindre krigisk om man tänker bort kärnvapnen helt och hållet och den avskräckning som ligger i detta. Min kommentar till det skulle ju då vara att det är fråga om vilka kärnvapennedrustningsförslag man lägger fram. Vissa nedrustningspositioner är ju väldigt väl förenliga med den nuvarande politiken. Mm. Medan andra då, som de framfördes, till exempel en kärnvapenfri zon i Norden och andra sådana förslag, är ju då inte så lätt att förena med den politik, framförallt inte NATOs insistens på att vara först, att kunna vara först som använder kärnvapen, alltså avvisa det. Nu går jag på inrikespolitiken ett tag, får vi se. Jag noterar till exempel i tysk politik så är man ju oerhört försiktig med vad man säger och inte säger och hur man kommenterar kärnvapendoktrin. Så att den debatten som vi har nu i Tyskland, den är ju exceptionell. Den har ju inte förekommit på väldigt lång tid. Och när den började komma upp, till exempel man började diskutera också tysk samarbete med Frankrike på kärnvapenområdet, så var det ju oerhört känsligt och ansågs vara att strida mot så att säga, den kutym som man hade tillämpat under väldigt lång tid i Europa. Vi noterar till exempel att det inom internationella organisationer, både OSSE och inom EU självt, så har man ju varit väldigt ovillig egentligen att ta upp en allmän kärnvapendebatt, utan begränsat ofta diskussioner till mycket, mycket specifika icke-spridningsfrågor. Ja, till exempel svensk NATO-debatt. Det här att man kan då säga om en sån fråga som är uppenbart viktig och uppenbart känslig på olika sätt, där det är en stor, stor kluvenhet i det svenska samhället på grund av vår politiska kultur som i sin tur bygger på vår politiska historia i olika avseenden. Där man då till exempel säger att ska man fatta beslut om en svensk anslutning till NATO, då måste det föregås av en
folkomröstning. För folkomröstning är det sätt man har att extra kolla vilken legitimitet ett beslut har i form av stöd som då går utöver de vanliga, den representativa demokratins vanliga vägar, så att säga. Det här är för viktigt för att det skulle räcka med det. Och då är det andra som säger, jo, men en sån viktig fråga kan man ju inte underställa en folkomröstning. Det skulle innebära en väldigt besvärlig, så att säga, populism, frestelse och sådär. Här finns alltså ett inbyggt dilemma. Och jag vill då påstå att det är lite samma sak med kärnvapenfrågor i Europa. Att det är på samma sätt det är svårt att hantera det i den representativa demokratins vanliga former. Samtidigt som det är alldeles för känsligt att tala om folkomröstning, om man nu måste ta itu med det, om det inte duger längre att bara ha det på någon form av hylla. Och det blir ju så då när frågor dyker upp som aktualiserar det jag sa förut om den inbyggda instabiliteten som hela tiden finns där på grund av att kärnvapenfrågorna hela tiden aktualiserar trovärdighetsfrågor och asymmetriproblem på olika sätt. Måste man avskräcka på alla nivåer, så att säga, eller finns det luckor som då kan utnyttjas? Och då har du den här grundläggande asymmetrin att Europa riskerar hela tiden att bli en gisslan för geopolitiken i och med att USA ligger långt bort, och att om man bara har strategisk avskräckning så uppstår det alldeles för många frågor om krypa under den nivån och därvid utsätta Europa för utpressning. Det är ofta utpressning man är rädd för. Så att jag kan bara konstatera för min del att det här är ganska svårfrånkomligt, särskilt i ett läge när det också är frågan om borde Tyskland för sin del också skaffa sig kärnvapen. Det finns ju också en sån diskussion som då skulle vara i paritet med det franska och det brittiska, även om Storbritannien nu på egen del, men tanken är ju att det ska finnas samarbete på det här området. Och börjar man föra den typen av ganska fundamental diskussion, då är det klart att då uppstår stor ängslan i de politiska strukturerna. Och då uppstår en stor diskussion som då är ett exempel på det dilemma vi har. Ja. Att någonstans så saknas svar på frågan hur skulle en kärnvapenfri stabilitet se ut i världen egentligen? Och det har ingen kunnat svara på. Och från de här utgångspunkterna kommer Mikael och jag sen i vår vandring genom alla de komplicerade frågor som gäller och har att göra med kärnvapen in på frågan om kärnvapen som maktinstrument. Det har varit ett absolut vapen som ingen trovärdigt kan säga sig egentligen se fram emot att faktiskt använda. Vem vill världens totala undergång och så vidare. Men likväl så är det naturligtvis så att, och då vill jag tillämpa ett begrepp som många känner till och som jag har använt själv i statsvetenskapliga sammanhang, nämligen det här med relativ deprivation. Att både på olika liksom sociologiska nivåer, men inklusive också och inte minst internationell politik, så består liksom dynamiken av att somliga länder vill ändra någonting för att uppnå någonting. Och andra länder vill motsätta sig dessa ändringar för att bevara sin position. Och i den värld som uppstod efter andra världskrigets slut så ingår då segrarmakterna i säkerhetsrådet. Och de gör det i kraft av att vara segrarmakter i andra världskriget och att vara kärnvapenmakter. Sen har det tillkommit en kärnvapenspridning som gör att det finns länder i världen förvisso som har kärnvapen och som är stora, men som likväl inte ingår i FNs säkerhetsråd. Och det är ju den här eviga diskussionen där om hur multilateralismens struktur ska vara egentligen när dessa förändringar som är så stora faktiskt har skett. Men för mig är det ganska naturligt och självklart att dynamiken när det gäller kärnvapen är sån att har man det så hintar man på olika sätt om att man har det för att uppnå fördelar eller uppnå på andra sätt mål. Alla stater är ute efter att premiera sina mål. Och de som inte har kärnvapen, de eftersträvar det om de är tröskelstater eller om de inte har alls, därför att det har kommit att bli en fråga om suveränitet.
Storbritannien och Frankrike är måna om sitt eget nationella kärnvapen, som förvisso integrerat i västliga försvaret, men som framförallt legitimerar deras roll som ledamöter av FNs säkerhetsråd och därmed en aktörsroll i världspolitiken större än deras storlek skulle motivera. Ryssland är naturligtvis väldigt månt om att framhålla just detta med säkerhetsrådet, segrarmaktsstatusen och kärnvapeninnehavet, före detta supermaktsrollen, som det som är kvar av deras stormaktsambitioner när ekonomin fallerar. Men sen finns det dessutom en geopolitisk faktor när det gäller Ryssland som är, man ligger där man ligger och har en slags central roll som gör maktutövning globalt sett mer enkel att genomföra än om man vore långt bort. Jämfört med Preussen i den tidigare världen, att man låg där som ett kraftpaket mitt i någonstans och kunde då utöva större inflytande än eljest. Så för mig är det ganska naturligt att kärnvapen blir en del av ett politiskt spel. Just i kraft av att somliga vill hindra andra från att skaffa kärnvapen och att man på olika sätt vill hindra andra och främja sig själv. Användande på sätt som inte blir kontraproduktivt genom att man hintar för tydligt om det här att man är en kärnvapenmakt. Men annars utan hot om användning så vore det meningslöst att ha kärnvapen. Men då har du sagt någonting väldigt väsentligt där. Nämligen att när vi i svensk säkerhetspolitik diskuterar kärnvapenfrågan så räcker det inte med att diskutera scenarier när själva kriget är igång, så att säga. Utan vi måste tala om vad som händer med kärnvapnen nu. Och där får man ge dem rätt som är oroliga för vilken roll som kärnvapnen spelar och hur de kan utnyttjas för alla möjliga olika syften som inte hör samman med legitima säkerhetsintressen hos enskilda stater. Mm. Visst, det är ett maktelement. Vi kommer sen in på den obehagliga frågan om vad det egentligen betyder när en stat uttalar stöd för ett visst nedrustningsförslag. Så det här är en poäng som vi hade under utredningen, att man får inte vara för godtrogen och tro att alla skriver under eller stöder ett nedrustningsförslag därför att de vill ha just detta. Vi har ju redan under perioden när Indien och Pakistan var i krig med varandra och bedrev en otroligt aktiv politik i FN för nedrustning och inklusive kärnvapennedrustning, till och med förbud mot kärnvapen, samtidigt som man själv då förberedde att man skulle skaffa sig kärnvapen. Mm. Alltså min kommentar till det här är att peka på, ska jag säga, dilemmat. Så länge det är så att ingen egentligen har kunnat eller ens velat försöka svara på frågan post 45 om hur skulle en så att säga, stabil värld utan kärnvapenavskräckning egentligen se ut. Tänker man sig då en värld som helt och hållet inte vilar på, där freden helt och hållet inte vilar på avskräckning eller vad. Och det är då som det blir problematiskt också att prata om förbud, för att antingen menar man det så att säga på allvar, att ett förbud som verkligen skulle respekteras som ett förbud, och då blir ju genast kärnvapeninnehavet meningslöst, för det har man ju för att avskräcka en motpart och snarare än att ödelägga hela världen, så att säga. Så att det här är väldigt problematiskt på många sätt, men det visar också, tycker jag, skillnaden här mellan multilateralism och vi eller fåtalslateralism. Det är svårt att diskutera kärnvapen på ett seriöst sätt i ett multilateralt sammanhang. Därför att då ingår ju en föreställning och en slags realitet om att alla det internationella samfundet deltar som helhet i detta. Och då öppnar man upp, och det var därför jag pratade om det här med svensk NATO-debatt som en jämförbar sak ur svensk synpunkt, att det hela tiden finns den här dubbelheten, att
några säger då måste det bli folkomröstning och andra säger då får det absolut inte bli folkomröstning därför att de här frågorna är så känsliga. Och på samma sätt är det naturligtvis med kärnvapen. Att om du har kärnvapen som en djupt bevarad strategisk tillgång och också hemlighet, då har du ju det för att du tänker dig att det behövs för att avskräcka en motpart, motsvarande innehav, och den motparten ser det lite på samma sätt, och det är då du har den här avskräckningsbalansen som dock är instabil. Och att då släppa in hela internationella samfundet till en övning som handlar om att förbjuda kärnvapen, då finns ju ingen möjlighet att kärnvapeninnehavsländerna annat än spelar med i detta i elakt spel, därför att de måste ju grunda sig i så fall på en bilateral direktöverenskommelse av bilateral art för att det ska bli meningsfullt att förankra någonting i ett multilateralt sammanhang. Och det är det som har varit dilemmat hela tiden, att vi har kört liksom två spår. Det ena är arms control och i viss mån också nedrustning direkt mellan parterna från och med Reagan, Gorbachev och så vidare framöver. Och det andra är en nedrustningsinriktad, normativt präglad multilateral diskurs i Genève och i New York och sådär. Och de där kulturerna träffas aldrig. Ja, möjligen träffas de väl när det gäller kemiska vapen. Alltså där var väl ett undantag. Men Det var ju också mycket riktigt ett initiativ av USAs president att att prioritera det spåret som ett multilateralt spår som byggde då på väldigt tuff verifikation och en medveten risktagande naturligtvis när det gäller den kemiska industrins villkor som ju utsattes för stora påfrestningar i det sammanhanget. Mm. Även de kommersiella förutsättningarna för den kemiska industrin. Men du har ju ett avskräckningsdilemma också i det här. Men du har rätt i att jag pekar på kemvapen som ett exempel på ett massförstörelseämne som man faktiskt har kunnat komma vidare i. För vad det är värt i dagens värld kan vi i och för sig tillägga. Och det är det här, om vi tar exemplet Israel-Syrien, där det var så uppenbart ett tag att kärnvapen som en de facto kärnvapenstat som då balanseras i sin regionala motsättning mot Syrien av det syriska kärnvapeninnehavet som Syrien uppenbarligen såg som en strategisk avskräckningsfaktor för att balansera det israeliska kärnvapen, de facto kärnvapeninnehavet. Så att du har en asymmetriproblematik också mellan olika massförstörelsevapen. Ja. Så man måste nalkas på det här, ska jag säga, realistiska maktpolitiska sättet. Att, lite Kajsa Varg, man tager vad man haver. Ytterst okay. så är det terrorgrupper som använder självmordsbombare. Mm. Som är svåra att börja sig mot, men det är vad de har. Så att... Härifrån går vi sen vidare till att diskutera den rätt oheliga alliansen mellan olika intressen i olika länder att fortsätta producera och sälja vapensystem inklusive bygga nya kärnvapensystem för att säkra det, vad man skulle kunna kalla för, eller vad Eisenhower kallade det, militärindustriella komplexets intressen. Det är naturligtvis en oerhört viktig aspekt där med militärindustriella komplexet, och där har vi också lite grann faktiskt skillnader mellan olika sociopolitiska system som verkar återigen asymmetriskt i förhållande till varandra. Medan Ryssland och för den delen Kina har ju liksom sina strukturer som frambringar såna här saker. Sen så det handlar någonstans ytterst också om, oavsett hur drivkrafterna och kraftspelet ser ut i olika system, om det finns ett mått av tillräcklighet. Vad är tillräckligt är ju rubriken på en aktuell artikel jag förstått, som jag ännu inte har läst, men du har nämnt den. Och den problematiken har ju funnits med ända sedan
50-talet egentligen. Avskräckningspolitiken har ju haft det i sina olika målformuleringar, det här med containment eller rollback och allt det här Dulles, War is Hell och allt det här som har förekommit som tankefigurer under den här nukleära resans lopp så att säga, som sen kom av sig lite som dramaturgisk företeelse under tiden efter kalla kriget, men som nu är tillbaka igen därför att grunderna är oförändrade. Så att det här med vad som är tillräckligt, och då har du faktiskt en annan också omständighet här, som är det här att kärnvapen åldras och måste förnyas. Så kan inte liksom åtminstone hävdas det så av de industrier, Raytheon och andra som ska till nu. Och därför att det är då gigantiska investeringar som det handlar om i så fall. Som i USA nu när det är frågan, ska man förnya både med hänsyn till åldrandefaktorn och med hänsyn till USAs strategiska intressen och motpartens, Kinas och Rysslands åtgärder. Ska man förnya i så fall nu hela triaden som man säger, alltså kärnvapen både i silos och på flygplan och på ubåtar? Eller räcker det kanske bara med ubåtar som ingen vet vad de är och som därmed garanterar just den här andra slagsförmågan som då i sin tur avråder från första slag och allt det här? Och under tiden så handlar det om gigantiska summor som dessutom måste ses tillsammans med cyberkrigföringsinvesteringssummor som också finns där som en sån där faktor som tillsammans aktualiserar också de här geopolitiska spörsmålen. Till exempel och för vår del den europeiska diskursen, och med det följer också den svenska diskursen, vi använder det ordet. Så att just nu tycker jag att det är uppenbart att vi lever i ett skede när väldigt stora kärnvapenfrågor i hela liksom både triadbredden då när det gäller USA, men det gäller ju motsvarande i Kina och så vidare också, Kina och Ryssland. Och sen i det här på de där olika nivåerna och de frågor som har att göra med förhållanden mellan konventionella och kärnvapen, konventionella vapen och kärnvapen, tröskelfrågor och avskräckning på nivå och dessutom utpressningsdilemmat som har att göra med asymmetrin också geopolitiskt. Det här är inget märkvärdigt jag säger, jag bara liksom tecknar en bild i anslutning till det du säger av innebörd att kärnvapenfrågorna blir i ett sånt här perspektiv gigantiskt viktiga. Och det, bara lägga till två saker där som det är att man måste då också vara lite försiktig med att döma. Jag vet att det finns de som kritiserar britter för att de har kärnvapen och tror att det är de militära företrädarna som vill ha kärnvapen. Men jag har hört militära företrädare i Storbritannien säga att vi är så pressade med de konventionella uppgifter som vi har med internationella engagemang och så vidare. Så att det är frågan om vi har råd med kärnvapen. Alltså det kan ju mycket väl vara det politiska etablissemanget som snarare är mera fäst vid kärnvapen som stormaktsattribut än de som faktiskt måste klara de militära uppgifterna dag för dag. Det är ett exempel. Ett annat exempel är att det är ganska vanligt att de som vill ha en kärnvapennedrustning prisar Kina. Och säger att det är väl väldigt bra att Kina håller sina kärnvapenrustningar på den relativt begränsade nivå som där de finns, alltså någonstans på Frankrikes nivå. Likt förbaskat jag på att säga så är det ju så att Kina har alltså gått om Ryssland när det gäller militärutgifter. Det betyder ju att kineserna anser att det finns andra satsningar de vill göra militärt som de tror ger mera för dem för att trygga landets säkerhet och kanske också möjlighet att utöva power projection, att utöva makt. Så att, och det är självklart att det här visar ju sig då ganska tydligt när att Kina förbehåller sin handlingsfrihet här, nämligen att Kina absolut inte vill gå in i ett trilateralt spel med Ryssland och USA till exempel på de strategiska kärnvapensnivå.
därför, och det ansåg jag också under mitt utredningsarbete, man kan inte utgå ifrån att Kina alltid kommer ligga kvar där de är nu. Så att säga, man vet inte vad Kina kommer anse sig behöva vara om 20, 30, 40 år från nu. För det har jag fått kritik, inte minst från amerikanskt håll, som anser att nej, låt oss inte komplicera det hela nu. Startavtalet är amerikanskt-ryskt och bör stanna där, så att säga. Man bör inte dra in Kina. Drar man in Kina så är det bara ett sätt att säga att man inte vill ha startavtalet förlängt. Så att det här är komplicerade saker, och jag bara noterar att det finns få helgon i den här debatten. Så att säga. De flesta försöker nog vinna poänger, så att säga, utifrån sina speciella intressen. Och man ska inte ta allting för absolut självklart, så att säga, i den här debatten. Absolut inte. Och om Kinas, får jag bara till när det gäller Kinas roll här, så är det ju uppenbart att för det första att Trumps nuvarande förhandlarteam faktiskt insisterar på kinesisk medverkan, samtidigt som då på militärt håll och i andra expertsammanhang så framhålls det ju som uppenbart att det går inte att meningsfullt ha med Kina, därför att skillnaden är för stor innehavsmässigt. Ska man förhandla upp Kinas nivå till att bli på den rysk-amerikanska, eller ska de rysk-amerikanska förhandla sig ner till den kinesiska, när vi talar om nivåer och antal, så att säga. Det är, i båda fallen så är det ju uppenbart absurt att förvänta sig det. Och då blir ju Kina-involvering snarare ett sätt att torpedera startförlängning. Där avslutar del 3 i vår serie om kärnvapenfrågan. Vi kommer tillbaka till kärnvapenfrågan när del 3 var som är Mikael Sahlin, och fortsätter även i del 4 med Mikael Sahlin, där vi går in närmare på inrikespolitiska aspekter, inte minst i USA, på kärnvapenfrågan och hur det här avspeglar sig på Europa och de ställningstagande som står framför Sverige när det gäller just kärnvapenfrågan, både nedrustningspolitiskt men också när det gäller de strategiska och försvarssamarbetsfrågorna. Så välkommen tillbaka till del 4.